Jag önskar jag kunde tänka om mina beslut. Jag önskar inte att det gett upp så där lätt. Jag önskar att det spridits glädje i min familj. Jag önskar att det varit en bättre partner i mitt äktenskap. Vad stolt hade blivit över mig om jag bara kunde investera i mig själv och hjälpa andra människor att utvecklas. Vad har du gjort? Vad gör du? En dag kommer livet att ställa frågor till dig. Och kommer du svara? Svik inte dig. Lev inte distraktion. Hur många gånger vet du vad du ska göra, men väljer du att göra något annat? Hur många gånger har du märkt att du inte lever som du vill och som du förtjänar? Du vill bygga upp din karaktär, samtidigt låter du vem som helst ge dig råd. Och i slutet, ingenting fungerar alls, ingen utveckling. Den ångest som inte får dig att leva i glädje, tårar som kontinuerligt rinner på grund av du litar så mycket på din omgivning. Hej! Vem styr ditt liv? Vem bestämmer dina gränser? Vem sa till dig att det är okej att vara så där mycket försiktig? Vem styr dina beslut? Är du inte trött att du kan kontinuerligt hålla på med det som förstör dina förmågor, glädje och hopp om en ljus framtid? Kom tillbaka och lyssna på ditt hjärta. Ditt hjärta vet vad du behöver. Inuti det finns en kraftfull energikälla som är kapabel att göra vad som helst i ditt liv. Kravet för att använda den kraften är att du behöver kunna identifiera dig själv och utveckla ett solid förtroende över att du kan. Du skapar en vinnande, kärleksfull och kraftfull kultur inuti det som får dig att agera som du vill, oavsett väder och olika omständigheter. Din personliga kultur förstärker din personlighet, som får dig att bryta av dina negativa vanor. Och då kommer ditt humör inte längre att bero på din omgivning. Och oavsett väder kommer du inte längre att anmäla dig i skolan eller på arbetet att du är sjuk när du inte är det. Du kommer inte längre att tacka ja på de mojitos som du gjorde förut. Detta eftersom du har skapat nya insikter som får dig att inte tillåta vad och vem som helst störa dig på din väg. Kom tillbaka och lyssna på ditt hjärta. Lyssna. Ditt hjärta vill dig tillbaka. Glädje hittar du inte genom att följa andras vilja. Vad vill mitt hjärta? Är en viktig fråga om du vill leva just på det sättet du älskar. På något sätt vill jag bara att du just nu lägger fokus på endast dig. Samhället lär oss att visa respekt för varandra, följa lagar, normer, inte ljuga, men drick och rök när det behövs. I slutet av allt detta måste du veta vad som är relevant för just dig. En man med namnet Paul sa följande: väldigt många saker är viktiga i livet och jag är tillåten att göra vad jag vill, men bara få av dessa saker är necessära. Vad är det som betyder allra mest för ditt hjärta? Ju mer du tänker på det här sättet, desto mer upptäcker du vad ditt hjärta behöver och hur du bygger upp den karaktären som får dig att vara stolt över dig själv. Går dina handlingar samman med din hjärtas vilja? Ställ dessa frågor till dig. Gör du det som får dig att vara stolt över dig och få en ständig glädje? Hur länge tänker du hålla på med alkohol, droger och andra berusningsmedel? När förväntar du dig att leva med energi medan du inte ens äter hälsosamt och sover tillräckligt? Din hälsa är så betydelsefull. Om du vill vara aktiv och ha energi att prestera som du vill, så ska du bara prioritera din hälsa framför allt. Var seriös med dig själv just nu. Med tanke på att du vill förbättra dig. Vad blir ditt första steg just nu? Den här stunden. Vågar du lyssna på ditt hjärta? Vågar du lita på dig den här gången? Kom tillbaka och lyssna på
ditt hjärta.